Idag är det den 5 maj och det är Hjärnkollets kampanjdag. Denna dag vill vi stärka och prata om psykisk ohälsa. Temat för i år är gemenskap och den ideella sektorns kraft. Hjärnkoll var från början ett regeringsuppdrag och drevs en kampanj i åren 2009-2014 av bland annat paraplyorganisationen NSPH, Nationell samverkan för psykisk hälsa, som består av olika brukar-, patient- och anhörigföreningar inom området psykisk ohälsa. Idag bedrivs Hjärnkoll av Riksförbundet Hjärnkoll och regionala föreningar ute i landet. Hjärnkolls syfte är att bryta tabut kring psykisk ohälsa, öka kunskap och förståelse för psykisk ohälsa och på så sätt förändra attityder och minska diskriminering. Vår vision är att skapa ett mer inkluderande samhälle där alla kan delta utifrån sina förutsättningar. Och när det gäller arbetslivet så är visionen ett hållbart arbetsliv där vi håller och orkar arbeta länge. Vi vill att arbetslivet ska vara meningsfullt, begripligt och hanterbart. Motorn i kampanjen är vi Hjärnkollsambassadörer, över 300 personer över hela landet, med egna erfarenheter av psykisk ohälsa, antingen som anhörig eller egenupplevd. Med öppenhet om våra erfarenheter hoppas vi kunna bidra till ökad kunskap och förståelse och påverka attityder. När jag suttit och funderat över föreläsningen och den ideella sektorn så tänkte jag på när jag började utföra ideellt arbete för första gången. Då var jag över tonåren och jag tror det var för Naturskyddsföreningen som jag stod på Konsum i Torup och försökte förmå människor att köpa ekologiskt tvättmedel. Det var i slutet på 80-talet och det ekologiska tvättmedlet var 4 gånger dyrare än vanligt tvättmedel. Det stod jag som liten tonåring utan eget hem, utan inkomst och skulle förmå människor att köpa ett svindyrt tvättmedel. Jag kan ju säga att det lyckades inte riktigt få någon att nappa på det. Jag är Charlie, döpt till Camilla med lyssnande till bägge namnen. Hon eller hen funkar som pronomen. Jag bor för närvarande i en husbil med make och 2 hundar. Om man bor i en husbil så har man inte fast adress, men vi är skrivna på jobbet som finns i Falkenberg. Jag är uppfödd i arbetarklassens anda med folkets hus och parker. Och när jag var gammal nog att kunna svara i telefon och skriva fick jag börja ta emot anmälningar till teckningsfester på folkets hus. Jag tyckte alltid var så kul med ordet teckningsfester för det är inte katten satt om och tecknade. En teckningsfest är en fest utifrån de som har tecknat sig för festen. Man spred att man skulle ha fest och sen ringde de som ville vara med på den fasta telefonen som satt fast i väggen med en sladd och anmälde sig. Vi barn hade väldigt roligt när vi kröp runt under borden och sprang runt på scenen och överallt i hela folkets hus. Jag växte upp i ett barnrikt område och var aktivitet överallt med föreningar som byggde modellflygplan, husmorsgymnastik, unga örnar och pyssel. De var febril aktivitet runt alla våra gårdar och våra bostadsområden som till del bestod av lägenheter från miljonprogrammen. Det här engagemanget hängde med när jag växte upp. Det kom sig också naturligt med politiskt engagemang. Och jag har redan, sedan jag blev myndig, varit medlem i politiskt parti. Dock inte samma som när jag var 18. Även facklig organisation var en självklarhet. Och jag har nog faktiskt, även i det fallet, varit medlem i en facklig organisation i hela mitt vuxna liv. Ja, åldersmässigt vuxen då, för vuxen i dess rätta bemärkelse, det blir jag nog aldrig helt och hållet. Den första föreningen jag var med i var scouterna. Jag är fortfarande tacksam för ledarna på scouterna som såg mig. Hemma hade börjat gå åt fanders och skolan var pest. Udda utanför så såg ledarna mig och jag fick lite favörer. Som att sitta inne i ledarnas rum och få vara med dem. Få lite extra uppmärksamhet. Jag fick vara lite speciell. Det var inte helt uppskattat av de andra barnen. Och det hände fler än en gång att de väntade på mig utanför. Men på den tiden fick sig alla en match som gav sig på mig. Jag var stark och det utnyttjades också senare av kamrater då de hämtade mig som någon sorts bodyguard eller hämnare. Men var det en möjlighet att få vara med om så bara för en stund så köpte jag det. Jag spöade upp grabbar dubbelt så gamla. Det innebar att jag aldrig fick särskilt mycket stryk, i skolan i alla fall. Jag har varit med i minst 40 föreningar sedan dess, jag har inte varit aktiv i alla dock. En del var ju som konsumentföreningen bara för att samla poäng och stötta just den butiken.
Annars har det varit en skjutsabla blandning från fotoklubb till Röda Korset och slalomförening. Mm. Slalomförening i södra Sverige. Det blev aldrig mycket till åkande, faktiskt ingenting. De jag är aktiv idag är Järnkoll som ambassadör och förstås i Knopster, vårt arbetsintegrerande sociala företag som drivs som en ekonomisk förening. Det är egentligen tre större händelser eller saker i mitt liv som gjort skillnad för mitt tillfrisknande eller mognande eller hur man nu ska kalla det. Och de behövde komma i ordning för att allting skulle falla på plats. Och alla tre är knutna till den ideella sektorn på ett eller annat vis. Med sektor avses ett delområde inom samhällets ekonomi. Jag vill förklara lite med det här med sektor för er som inte vet vad det är. Det är inte enkelt och jag drar bara mycket grov skiss av det. Första sektorn, det är den offentliga, det är staten. Och verksamheter som ofta ingår i hälso- och sjukvård, omsorg, utbildning, rättsväsen, försvaret och infrastrukturen. Den andra sektorn som av någon anledning kallas för den privata är företag vars grundläggande drivkraft och syfte är att ge avkastning på insatt kapital. Tjäna pengar, med andra ord. Den tredje sektorn är den idéburna. Den består av idéburna organisationer. Social ekonomi i vilken ekonomiska föreningar, kooperativa företag ingår. Stiftelser samt det civila samhället, familjen, den privata sfären. Det är på gång en fjärde sektor och jag återkommer till det. Den absolut första och viktigaste händelsen för mitt tillfrisknande var att jag behövde bli nykter. Nykterheten är nog grunden till att allt det andra fungerade. Jag självmedicinerade sedan tonåren med alkohol och tabletter. Dels på grund av ångest och känslan utanförskap och uddahet. Och dels för att alkoholism till stor del är en ärftlig sjukdom. Jag har nu varit nykter i 23 år. Vid en ganska lång räcka av händelser som vi inte kommer att gå in på här. Så kom jag i kontakt med en självhjälpsgrupp i 12-stegsprogrammet. Det var oerhört utvecklande för mig. Och det är någonting som jag önskar att faktiskt alla människor skulle få möjlighet att delta i. Just en självhjälpsgrupp. För de 12 stegen är så väldigt mycket mer än missbruksbehandling. Det är ett program för personlig utveckling. Det första steget handlar om att definiera problemet. I grunden är det beroendet, missbruket, men det kan ju faktiskt vara vad som helst. Det andra steget som är lösningen kommer ursprungligen från psykiatriken och psykologen Carl Gustav Jung. Steg 3-12. Ett handlingsprogram. För mig var det väldigt viktigt själva gruppen att ha en gemenskap, ett sammanhang som jag alltid var välkommen till och som jag kunde få stöttning av. Men framförallt där jag kunde ge någonting till andra. Andra som kunde ha nytta av mina erfarenheter och få ge tillbaka till andra ett fantastiskt privilegium. Faktum är att AA har ökat nu under covid. Jag tror kanske inte att folk super mer, men det har blivit mer tillgängligt på ett annat sätt. Efter att jag varit nykter ett tag var mitt liv fortfarande kaos. Och några år efter det så fick jag möjlighet till en NPF-utredning. NPF står för neuropsykiatriska funktionsvariationer. Och då fick jag min autistdiagnos. Efter att jag fick min diagnos engagerade jag mig i Autism Asperger-förbundet. Och det hade turen att de just då hade ett projekt för vuxna med diagnos. Och det gav mig oerhört mycket. Jag fick träffa andra med samma diagnos. Och även om vi alla var väldigt olika så fanns det andra med samma erfarenheter som jag. Andra som misslyckats lika mycket. Autistdiagnosen gav mig en massa F. Inte betyget F. Utan F som i förklaring varför jag fungerar som jag gjort och som jag gör. Förlåtelse för vad jag har utsatt mig för. Förståelse är att så här är det. Jag är inte dum eller lat som jag fått höra hela mitt liv. Förutsättningar. Jag kan så otroligt mycket om förutsättningarna och de rätta. Förening. Att träffa andra med samma diagnos. Känna att jag är inte ensam. Förbindelse. Alltså en connection med andra människor. Ett sammanhang. Min autistiska personlighet har sina sidor. Men en av konsekvenserna av den som är värst. Tack vare mitt sätt att funka utsätts jag för mycket stress. Ge trötthet, ångest och grova kognitiva störningar. Så jag blir rent av korkad
emellanåt. När jag blev nykter så fick jag sparken från jobbet och fick sälja mitt hus. Jag vet, jag gör allting bakvänt. Men jag hade gett upp arbetsmarknaden och en pension är inte mycket att leva på. Återigen hade jag maximal tur när jag flyttade till den enda staden i Halland som har ett fontänhus. Mitt medlemskap på fontänhuset i Falkenberg är den tredje stora händelsen efter nykterheten och diagnosen. Och det är en stor del till varför jag överhuvudtaget är tillbaka på arbetsmarknaden idag. Och att jag är så välfungerande som jag ändå är. Fontänhusrörelsen startades av ett antal utskrivna mentalpatienter i New York på 1940-talet. De patienterna fick en möjlighet att köpa ett hus på en innergård där det fanns en fontän, vilket förknippades med skönhet och glädje och hopp, som de kallade sig för Fountain House, vilket sen precis som AA spridit sig över världen. Fyra budskap förmedlas. Fontänhuset är en klubb med medlemmar. Det är frivilligt utan tidsbegränsning. Du är välkommen och väntad. Din närvaro har betydelse för andra. Alla önskar din medverkan. Du behövs. Fontänhuset är en arbetsrehabilitering för människor med psykisk ohälsa. Man betonar gemensamma mål, allas insatser och arbetets värderingar med en arbetsinriktad dag. Arbetsuppgifter som är meningsfulla. Och just det att jag fick välja när och var, med vem och hur jag ville och orkade jobba, gjorde att jag kunde återhämta mig i min takt. De hörde dessutom alltid av sig när jag inte dök upp. Och det var det första stället jag åkte till när jag förhoppningsvis för sista gången blev utskriven från den psykiatriska slutenvården. Jag var nog sketa jobbig och självcentrerad med väldigt mycket sorg och självömkan. De två går hand i hand och är svåra att hantera. Då jag faktiskt har rätt att sörja vad jag har utsatt för och vad jag har utsatt mig för. Det är så väldigt lätt att falla över i offer. I Falkenberg drivs fontänhuset som en ideell förening. Och jag var medlem där från att det startade tills jag var redo att gå vidare. Med fontänhusets handledares stöd och uppbackning så fick jag först en praktik på en bensinstation. Det gick inte så bra. Det var alldeles för stressigt. Sen fick jag en praktik på en advokatbyrå som advokatsekreterare. Den praktiken varade i 9 månader. Jag var så rädd och osäker när jag kom till advokatbyrån. Så jag hade ingen aning om vad jag skulle svara i telefon. Jag blev så nervös. Så jag tog en bit frystejp som jag satte på min arm där jag skrev hur jag skulle svara i telefon. Välkommen till Svenssons advokatbyrå. Du pratar med Camilla. Hur kan jag hjälpa till? Sen valsade jag runt på projekt. Timmar vick ett tag innan jag tillsammans med några andra 2014 startade Knopster som är vårt integrerade sociala företag. Det första arbetsintegrerande sociala företaget i Falkenberg, En trappa upp, kommer ur ett ESF-projekt via Fontänhuset. Arbetsintegrerande sociala företag påminner mycket om Fontänhusrörelsen, som i stora delar faktiskt bygger på samma principer. Att alltid vara välkommen och väntad, att dess närvaro och medverkan har betydelse. Vi fokuserar på det som fungerar och försöker ge alla möjligheten att få arbeta utifrån 100% av sin förmåga. Skillnaden är att arbetsintegrerande sociala företag anställer människor och ger dem lön. Vi ger dessutom möjlighet till delägarskap, det vill säga bli arbetsgivare. Vad sägs om det? Maktfördelning. Arbetsintegrerande sociala företag är helt fristående från offentlig sektor. Ni kommer ihåg här, va? Men nu blir det komplicerat. Vi driver näringsverksamhet. Vi är ett företag och vi säljer varor och tjänster precis som vilket annat företag som helst. Vi måste ju precis som alla företag gå med vinst. Med vinsten återinvesteras i företaget. Men till skillnad från andra företag så är inte vinsten målsättningen med ett ASF. Den största målsättningen för ett arbetsintegrerande socialt företag
är att integrera människor i samhälle och arbetsliv. Och det gör vi genom att anställa människor som står långt från arbetsmarknaden eller ta emot människor på praktik och arbetsträning. Vårt arbetsintegrerande socialföretag har funnits i 7 år. Vi startade dels för att vi själva behövde jobb på våra villkor, men även för att vi träffade många unga med NPF, alltså neuropsykiatriska funktionsvariationer, som aldrig ens fick en chans att komma in på arbetsmarknaden. De hamnade inte sällan i någon form av limbo utan fullgången skola, betyg, utan inkomst och ganska ofta utan framtidshopp och ens drömmar. Utan arbete och sysselsättning så är alltid fritid. Men den är inte särskilt fri om man är fattig, vilket är lätt att bli med någon form av funktionsvariation. Vår målgrupp har väldigt stor arbetslöshet. Fattig är det också lätt om man går in i sjuk- eller aktivitetsersättning redan som ung eller om man är ensam. Ensamhet är ett stort problem i samhället som stort och framförallt i vår målgrupp som inte sällan saknar både anställning, en meningsfull sysselsättning och eller vänner eller ens får möjlighet att ingå i ett sammanhang. Sverige toppar ensamhetsstatistiken i Europa och världen med antal ensamhushåll. Nästan hälften av våra hushåll är ensamhushåll. Ofrivillig ensamhet gör oss sjuka, fysiskt, psykiskt, socialt. Ensamhet stressar oss, vi känner oss smärta starkare, ger oss högt blodtryck, inflammation i kroppen. Vilket i sin tur ökar risken för sjukdomar som hjärtinfarkt, stroke och demens. Ensamhet gör människor mer mottagliga för infektioner. Faktum är att ensamhet är en lika stor riskfaktor att dö i förtid som rökning. De flesta av oss har säkert fått rådet från vård eller andra instanser att ut och rör på dig, det är nyttigt. Träning är bra, då mår man bättre. Men vad de borde fokusera på är faktiskt ensamhet. Enligt Karolinska institutet är ofrivillig ensamhet en större riskfaktor än fetma eller fysisk inaktivitet. Så istället för FAR, fysisk aktivitet på recept, borde vi få föreningsaktivitet på recept. Ensam är inte stark och det är ett ganska dåligt ordspråk och dessutom osant. Människan är skapt för och beroende av gemenskap. För var gemenskap ren överlevnad. För ensamma på savannen kunde vi inte överleva. Men tillsammans kunde vi vara starka och hjälpas åt. Idag har vi inte samma faror som på savannen. Vi behöver inte kämpa på samma sätt för vår överlevnad. Men även om tillvaron är ny så är generna de samma. Om man har ångest och ensamhet är det för att vårt biologiska varningssystem ständigt är aktiverat. För att liksom föra oss tillbaka till flocken. Därför mår vi också bra när vi har samhörighet med andra människor. När vi är tillsammans och känner gemenskap belönas kroppen med påslag av oxytocin och endorfiner. Vi har haft föreningar i tusentals år. I Sverige vet vi det med säkerhet att vikingarna hade föreningar. För det är bokstavligen hugget i sten, runsten. Vikingarna kallar det förvisso för gille. Det finns fynd att det har funnits föreningar i Sverige av olika slag så långt tillbaka som 2000 före Kristus. Så vi är ett folk med gamla föreningsanor. Vi är givetvis inte ensamma om det i världen, om föreningar. Men det unika med oss att de flesta svenskar är eller har varit med i en förening. 75% faktiskt. 3 av 10 av dem är dessutom aktiva i en förening. Och det finns ju andra sätt att vara aktiv i en förening förutom att sitta i en styrelse. Man kan plocka bollar och ta emot anmälningar. Eller framförallt det viktigaste, koka kaffe. Vi har mer än 200 000 ideella föreningar i Sverige. Den svenska demokratin har i stor utsträckning formats av ett starkt och aktivt föreningsliv. Under senare delen av 1800-talet bildades nykterhetsrörelsen, fackföreningar, frikyrkosamfund, kvinnorörelsen, bildningsförbund och andra föreningar. Alla hade en gemensam grund. Människor gick samman för att ställa krav på ett bättre och mer rättvist samhälle. Genom att organisera sig kunde människor tillsammans arbeta och kämpa för samma mål. Då, precis som idag. Den samordnade utomparlamentariska kampen var något alldeles nytt. Folk utan förmögenhet, utan högre utbildning och utan rösträtt utmanade de etablerade makthavarna
som var staten, kyrkan och näringslivet. Vi tar våra fri- och rättigheter som självklara idag. Men bakom ligger ett stort engagemang. Tillsammans har vi gjort och gör skillnad. Vi är demokratibärare. Vi bidrar till samhällets utveckling och fördelar makten och förändrar normer. Som Järnkoll faktiskt gjort med stor skillnad vad det gäller attityden till människor med psykisk ohälsa. Några andra exempel. Den första fortfarande aktiva hyresgästföreningen bildades 1915 av de boende när världen vägrade göra någonting åt deras bostäder som var mycket dåliga, fulla med råttor och ohyra och utan vare sig el eller vatten. RFSU som på 1930-talet började upplysa om preventivmedel och hjälpte kvinnor att skaffa exempelvis pessar. Och jobbade också för att få bort den så kallade preventivlagen. Den som utbjuder, utställer eller förevisar föremål som är avsett för otuktigt bruk eller till att förebygga följer av könsomgänge döms till fängelse i högst 2 år. De fick också bort preventivlagen. Preventivmedel är en väldigt viktig sak för kvinnors frigörelse. Eller RFSL som med sin sittdemonstration 1979 påverkade Socialstyrelsen att stryka homosexualitet ur sin klassifikation över sjukdomar. I Sverige räknades man som sjuk om man var homosexuell fram till 1979. RSMH kämpade för att förmyndarskapet för vuxna helt skulle avskaffas, vilket det också gjorde 1989. Innan dess kunde man som psykisk sjuk faktiskt bli fråntagen sin rätt att till exempel rösta. Så den egentliga allmänna rösträtten är faktiskt bara 32 år. Vi går mot ett förändrat samhälle efter pandemin. Långt fler än vår målgrupp med psykisk ohälsa har fått känna på isolering och ofrivillig ensamhet. Det kommer i framtiden bli mer tillåtet och öppet att kunna prata om just ensamhet och psykisk ohälsa, alla dess konsekvenser. Någonting som är glädjande nu faktiskt under pandemin det är att suicid, alltså självmorden, inte har ökat. Det kan till och med vara så att de har minskat någonting. Vi har inte fått alla siffror ännu. Både i den offentliga sektorn som i den frivilliga tog man höjd för att fler skulle må dåligt av pandemin och nedstängning och satte in extra resurser. Jag hoppas att de resurserna förblir så att vi kan fortsätta trycka ner suicidtalet. Varje självmord är ett misslyckande för samhället. Vi kommer troligtvis att mötas av en större fysisk och psykisk ohälsa efter pandemins slut. Om den nu tar slut, det vet vi ju inte heller ännu. Vad vi vet säkert, det är att det kommer att vara ett förändrat samhälle. Psykologen frågade mig här och sistens när jag mår bra. När mår du som bäst? Och jag fick fundera rätt länge på den frågan. För som autist så trodde jag mig inte lida så mycket av isoleringen. Jag tänkte att jag fick mitt behov av social gemenskap på jobbet. Men sen insåg jag att när jag mådde riktigt, riktigt bra senast, det var när jag var och fikade med vänner. När jag var på teater, på konserter och kramas. Jag saknar verkligen att kramas. Krama mamma, krama vänner. Jag kramar Henrik, min make, jag älskar honom. Men jag saknar att umgås med vänner. Jag anar att jag inte är ensam om de känslorna. Och att social samvaro och gemenskap kommer bli viktigare än någonsin. Det finns en oro för att frivilliga engagemanget minskar. En del talar om föreningslivets död, medlemsflykt och så vidare. Men vi har ett stort svenskt civilsamhälle engagemang som är stabilt enligt tid över tid enligt SCB, Statistiska centralbyrån. Och jag tror det kommer att öka. Men framförallt tror jag att det kommer bildas nya former. Ni minns att jag nämnde den fjärde sektorn. Där är det personligen jag tror att det kommer att öka. Lösa nätverk där vi enas runt en gemensam fråga. Den fjärde sektorn är självstyrande fri medborgarverksamhet som inte är bunden till föreningar. Typiskt för den är snabbhet och smidighet. Likasinnade möts på sociala medier och agerar snabbt.
Det behövs inga verksamhetsplaner. Man kan agera på en gång. Stadsaktivism, lopptorgsdagar, Facebook-återvinningsgrupper hör till den fjärde sektorn. Och vi var många som engagerade oss när flyktingströmmen var så störst. Tog emot människor som flytt från kriget. Gav dem mat och dryck och säng att sova i. Ställde upp som språkvänner. Och när hyreshuset brann i Halmstad härom veckan så vet jag att det var väldigt många som skänkte grejer till de som blev hemlösa. Föreningen Allt åt alla i Malmö startade förra året ett nätverk, granne till granne. Människor med olika behov hörde av sig och blev sammankopplade med grannar som kunde hjälpa. Alltså mitt under pandemin och nedstängning så fick grannar som aldrig träffats kontakt och kunde stötta varandra. Det finns ett engagemang och en vilja att göra gott. 5 maj är en speciell dag för Hjärnkoll. Vi menar 5 minuter av ditt liv kan göra stor skillnad för någon annan. 5 minuter som kan innebära en bättre dag för en medmänniska. Och det är egentligen ganska enkelt. Först gäller det att våga. Våga fråga. Våga prata om ensamhet och psykisk ohälsa. Ta dig tiden och stanna upp. Var närvarande. Se någon i ögonen. Le. Växla några ord. Det kan göra mycket. Om du själv känner ensamhet, gå med eller bli aktiv i en grupp eller förening. Eller bilda en själv. Eller kolla in studieförbundets kurser för hösten. Och oavsett vilken sektor du tillhör kan du alltid boka en Hjärnkollsambassadör. Idag tjänar jag mina egna pengar på en anställning som är den längsta jag har haft hittills i livet. Jag vet idag att jag är en värdefull del av samhället. Jag har ett hem. Jag köper själv det ekologiska miljötvättmedlet som jag försökte få människor i Torup att köpa för många år sedan. Det är idag nästan lika billigt som det icke-miljövänliga. Nu saknas bara en tvättmaskin. För tyvärr är det svårt att ha en tvättmaskin i husbilen. Tack för att ni har lyssnat. Om ni undrar vad det är som har låtit så är det den här madammen som har gnagt på ett ben under hela tiden som vi har spelat in. Det är Emilia, hon är 7 månader så hon är ursäktad. Tack så mycket.